Jonas, ser du om häxtaget är mitt i båten? Nu. Ja, det är ännu västligare här. Så västligare ju längre västerut. Nej, jag har nu, när jag kollar på vinden så har jag den som referens. Jag tänkte om den var in. Men den ser väl ut att titta. Jag fick den känna också. Thank you.
får du stoppa där och jamma där. Det är inget trasigt. Det sträcker fan inte. Och stänger ut på däck på däcket då. Marie, börja först hos axeln. Börja först hos axeln. Gå fram och hjälp Johan här. Men det är ju inte så bra. Men det är ju inte så. Femton minuter uppfattat. Kan du låta få det runt i nacken? Kan inte. Ja, det blir nog bra.
Uppfattat. Har du ungefär tiden? Hur beredd ska jag vara? Är det 2 sekunder eller 50 sekunder? Rätt, ni uppfattat. Rätt, ni uppfattat. Nu har jag inte. Sekunder. Det är 10 minuter. 15. 10.
borta. Bra att ta det märket och sen gå med Sibor. Ja, exakt. Sibor. Så vi fick ju mota om vi går mot Singarö. Då ska vi riva innan vi går för långt. Ta Babor då, eller så här i lä. Släpper Lovar, nu. Och då är vi inte mer bak, inte mer bak. Så se till att du går ner på min kolin här så fast. Det är lugnt och fint, det är inget fel. Men det hjälper Johan att backa. Ja, så fort den är nere så lovar jag. Han lovar. Thank you.
Thank you.
Bara hitta. Jorma, det är inte så att du vill gippa i varje fall, va? Jag vet inte, vi tar det. Att det finner ju det problemet. Tack.
Vad vill ni göra med dem där? Ska vi så här, hänga med upp eller ska vi gippa eller? Alltså måste jag börja ta höj nu för att jag åka med dem. Släppa dem eller ska vi jaga upp? Ja, jag faller och ställer då. Beslut. Ja, men det blir ingen bråk med dem där uppe då. Fallen är utav det. Är du tajt alla? Ja. Se till om du ångrar det där nu, Jonna. Jag går ner nu. Vi har ett stycke en båt där bakom. Ja, men då släpper jag dem i lovart alltså. Ligger vi rätt eller? Ja, vi ligger rätt. Ligger kvar. Vi kanske har en liten puff inkommande här då, faktiskt ifrån. Kommer, ligger kvar. Ja, men du kan dra fram igenom om den är i vägen för dig där. Jag ligger kvar där. Och då ser det ut att komma rakt bort. Välget en gippare. Där ute. Ja. Ja, men där kommer det. Fin kommande. Ja, nästan i lä om man ska gå ner nästan lite överplatta så jag kan få grepp på den. Mm.
kommer han till här med lite stund. Han stannar alldeles strax här nu. Tror du Johan ska hon exponera lite till eller? Om du känner att de blir knepig. Så titta på länskapet. Ja, det är så bra om egen är lär ändå, men om... Ja. Jag har mycket lite släppt bakom oss här. Jag har grinat gifat tillbaka på våran. Det går kallt. Och se till om du ser någonting. De är puffar. Ja, gärna. Om du känner att det motar så där, Johan, kan jag gärna komma ner på det. Ja, men jag kollar du framåt på något så att det inte är framåt. För det är inte Marie tung för dig där va? Nej. För att det går att släppa upp sugga, för nu är sugga en otroligt där vinkel där. Det är alltså på suggan i så fall, om det visar att det blir jobbigt för dig, för det blir jättevinkel där. Den andra. Ja, det där är våran skyddsnätpass. Ja, okej, ja. Du har ingen annan suga? Nej, nej, okej. Du är med. Du är med. Har du vågat släppa upp den en meter? En gång till Johan. Ja. Jag får spara sig till det. Inga puffar. Precis. Jag lovar lite ändå där Johan. Vi hoppar om att det kommer någonting. Nu fyller lite va? Just nu går jag på målflaggen. Vad sa du Johan? Ja, men jag faller lite på det där. Vi bara vill hitta en jävla puff alltså. Oj, Loma, det är ingenting som händer i målgången där. Alla går i mål. Och du ser ingen fördel, varken flaggan eller gula prickan. Ja, men spontant så känns det att gula prickan borde vara för fördel. Men jag ser inte om någon av de andra väljer att... Fåna har gippat, ja. Den är bra på den tur i alla fall, så det blir... Så cool. Och nu börjar det blanta på, ska vi följa med dig upp? Ja, men vi... Det känns som att man ligger kvar på den här kursen.
prata lite. Alldeles folk ibland.
och ska vi starta ändå och det var ju fet eller inte. Ja, kanske då. Ja, man inte. Stangarna droppar ur där nere. Nej, det hade inte alls.
tur, vad synfel. Hade det rungit? Det var ju lite där med blocket mitt ändå. Tror jag. Det måste snö och lite rulla med de där. Ska vi skriva på Facebook? Ja, tiden. Thank you.
inte. Vart gick alla? De gick upp på land och... Är det kvar eller? Ja, nej, de är där vi ser. Ja, visst vart det. Jag tycker också det. Det är inte vart man ren, det vart man jättevarm. Det är otroligt varmt. Var det så hela tiden? Ja, men där är ju varma. Jag var ju lite i luften när jag tar den. Ja, det börjar liksom droppa. Nej, jag var ju. Det var ju seglar vi hällde med en gammal båt, med stenet båt. Det var 1912. Och den har en typ 6 meter lång trä. Delar ut påsen där. Den har en träbom på vägen och den har snivat något vänt. Det är jättekort stort. Där vill man inte ha huvudet. Ja, vi skulle gifta med den då. Och då stod jag längst bak faktiskt. Den har... Storskotet är 5 sådana här faljer upp och ner, lite samma snarare, men upp och ner på 5 olika ställen. Så hade han som har båten, han tog den här och jag tog de andra 4, trodde jag, men jag tog bara 3. Den andra, han fick den runt benet. Så när jippen kom, det flög. Är han död? Ja, det var ju mig du hittade på. Jaha, det var du som var död. Så nej. Det var i Kurmandesrummet så blåste inte mycket. Men det är en rätt stor jävla bomb ändå. Jag flög ner där. Jag tyckte i havet. Kolla, kolla vad Candy. Jag ser inga äpplen så att det är... Texas var ju bäst. Så lite cola, vanlig. Och så lite zero. Jag vet hur det är makrofonen är.
Åh, det var 12 meter kanske. Ja, det är mer va. Jag kanske fuskar med kola. Det var ju 100 år sedan. Men jag höll kvar i kylskotet så jag kom upp ganska fort igen. Ja, nu är det. Därför har jag lite svullet långsinne. Det var den där jag fått kvota brandmärken i sina veckor. Ah, långsinget hamnar runt någonting. Varsågoda, nu firar vi sista racet för den här säsongen. Mm. Delikat. Ja. Då måste man nästan komma till spåra med dem. Då får jag en sida med en räkning som där. Får jag också en sida? Tack. Ja, ska jag komma med som en sida? Jag har. Ja, det gör jag inte. Skål! Tack för din segling. Och det gick ganska bra. Utom det där blocket som pajar. Nej, det var ju... Jag tycker det var ju löst över allting. Ja, det var väl lite satsningen där. Det var lite sen på grund av det. Men var det på grund av... Jag har lite stört mig i linor som snubblade runt bara. Ja, just det. Men man ser liksom sådär pre-start-rutinerna, att de är, alltså, utan dem är det ju rätt kört. Alltså man sätter ju spinnacken upp och ner och fel och fram och tillbaka. Och man märker först att man hittar det. Jag har inte riktigt det. Jag har inte riktigt det. Vill du ha en? Nej. Ja, jag tyckte det var jättekul. Gick det riktigt bra när vi där kom i racet där, lite senare över mållinjen, eller startlinjen där. Mm. Kul att det var vind också, förra veckan man gjorde. Ja, precis. Mm. Det var lite snöpigt, men idag tyckte vi väldigt bra flyt. Hade snygga vändningar, lite slag, det gick bra. Inte en enda gång så jävlar det var. Nej. När vi gick under racet. Det var en gång. Men det var innan racet. Det var precis innan start. Då satt jag fast, men det var... Vad då för något så fast? Genomskott. Ja, gamla genomskott. Ja. Men det är ju väldigt bra, den fastnade ju... Bara den gången. Mm. Och det var innan start liksom. Hur gjorde du det? Lugn. Nej, men jag tycker det var bra att vara lugn. Jag gillar när det är så lugn i båten, att man bara funderar. Det blir så mycket annat. Man blir så panik när man blir bra lugn. För jag är inte lugn alltså. Ja, men du var ju så ganska lugn. Jag tycker du var rätt så lugn. Nej, men alltså jag är stressad och jag gillar inte själv när jag är så. Alltså, och jag tror att det är, alltså det kan vara alltihop med att jag är för dålig som bör och sånt. Men alltså, är det, när jag tycker att vi är sena, då blir jag så här stressad. Mm. Nu, och vi var ju inte sena, men så här, redan liksom, när vi skulle med hamnen så var det bara upp med grejerna. Så här, kom igång och försökte få all smått figga igång. Och liksom alla som pratade och sa, okej, det ser kul och så. Ja, det verkade jättestressat när vi skulle lämna. Ja, men det är det. Och jag sa liksom, det ringer för Jorma som inte åker in och allt sånt. Och så att det, jag jobbar för att inte vara så stressad, men ändå liksom, men det som gör mig stressad, det är väl just det att man inte gör allting, alltså man tar inte bort tramparna, man liksom väntar på att nästa sak ska hända, istället liksom man bara check alltihopa. Så det är nog sagt lite både och, alltså att man liksom alltid så här tänker på som att man ligger på. Det är liksom inte blir otrevligt att man ligger på med och gör liksom allting klart och får hela pre-start-rutinen och alltihopa. Men samtidigt så jobbar jag för att bli en besvärlig person bara för att jag får det. Det var vi inte gjorde på pre-starten var att vi inte gippade. Nej, och det var liksom lite senare då. Alltså hade du liksom skrula med vinden så hade det kunnat vara så svårt. Och vi fick ju annat att vi... Vi fick problem att hålla undan när de andra startade och så. Ja, det var ju så. Och även så här, det vart lite sent för att hitta... Alltså vi vart ju sena till starten, helt klart. Och det är skönt att... Alltså just med att fladdrande segel är så dyrt, så är det skönt att hissa sent. Men samtidigt då att när man väl hissar, då ska det ju bara full fart på en gång. Och
Den tajmen jag var lite dålig på. Vi kom ju vackert, så vi var väl typ 20 sekunder senare och sånt, eller? Vi satte väl upp hockeyn ganska sent. Vad berodde det på? Eller minns jag fel? Ja, om vi nu gjorde det. Vi seglade ju lite långt med spinnack innan vi hade passerat. Jo, precis. Ja, då hade vi inte hockeyn upp. Nej. Då hade vi hockeyn nere fortfarande. Vi skulle ha, när vi hade tagit ner spinnacken så skulle vi ha tagit upp hockeyn och fått. Ja, men det är just det att det kostar. Mm. För det är så mycket fladdersegling. Men jag tänkte mest att man skulle, jag tittade på de andra, om vi gick allihopa, gick med full fart i kryss hela tiden. Liksom. De, ja, fulla seglingar utan fladder. Ja, så det är ju marginal. Då var det jag noterade att alla gjorde liksom. Ja. Men du säger att det kostar. Alltså fladder kostar. Alltså man har 5 minuter fladder är ju helt en sån segling. Så fort det är fladdrande segel som blir typ C-starta. Det bränner ju. Och så seglingar blir sönder. Det är så. Nej, men annars så, och som alltid nu, alltså det här liksom att man kollar suggorna man kastar, för det är så oerhört lätt att man liksom säger, och det här med lossar 16 och allt, man glömmer bort det. Så det är jättesvårt att komma ihåg alla de där sakerna. Men samtidigt, när jag highlightar sånt ibland, det är inte liksom så att hela bästen ska börja hålla på och mäcka med den grejen då. Men att det är lugnt. Jag var väldigt förvånad över att spinnaker-guiden satt fel i staketet där, för den var ju uppe innan. Då var det ju inte. Jag har inte trätt om någonting efter att vi... Nej, för trädde om gjorde vi väl innan. Ja, och då, sen hade vi spinnaker uppe och då var allting bättre. Ja, det var väl säkert inte det då. Alltså det är lätt att segla med att den går fel och man inte ser den. Så det är som ni säger, en lipp hade ju varit... Ja, jag vet inte så med suggan som lossade där, om det var något som vi kunde ha sett innan. Den bara hade redan något från det som hade alltså det främre metallblocket. Ja, det är bra det att säga, för det flygande blocket är i tvärbyt. Det var några lilla... Ni som är där framme, det där flygande blocket, kastblocket, det... har en skruv i sig och det får man kolla att den skruven är dragen med jämn eller något, för det är jättemånga gånger jag har tappat. Jag har öppnat det så har bara blocket flugit iväg, så sitter man där och det är, alltså det är egentligen, det är 1500 spänn, det är liksom så trist att liksom, när man är där får man kolla på det där blocket som man sitter på regeln och sånt, att det inte börjar liksom lossna det där blocket. Är ni med på det? Man öppnar ena sidan så då är det en skruv som håller kvar den. Och det, jag tappar massa sånt. Ja, men här så var det väl lugnt. Vi rundade och satte. Och det var just det, alltså det är också det här att jag har liksom försökt med hela tiden att alla ska göra alltihopa. Och jag tänkte själv sen när jag hade rundat ner där och ni hade synes upp med alltihopa, att jag kan liksom börja segla innan man spår, så att jag själv började se lite mer tuffare. Det är mycket det där liksom att jag gör mitt och alla ska göra sitt. Men att jag skulle kunna tänka att jag kanske kan börja leta efter det. Ja, men jag tycker vi löste det bra. Jo, visst. Jag var precis där. Det var ju 5 istället för 8. Marie visste att jag var någonstans och hämtade. Du såg så att jag agerade det. Vad heter det? Sugga. Under tiden. Jag kallar att leta för suggan utan. Första gången jag skötte den. Och det kan väl också säga att jag tappar goet ibland. Alltså för att jag på kryss och sitter jag på fällarna. Och sen så ibland så stummar jag och då tar kontinuerna och kommer igång. Eventuellt att jag liksom hittar det här, att när jag känner att det stummar, att det hittas på startläge. Men också att jag... Alltså dels att det är en vana för pupparna, för det är ju typ som en pupp så tappar och stummar. Men också så att mariner går på bio och alltid bara tänker allt det kanske de gör, men så fort jag inte ser tällarna och det blir en förändring, då blir jag på att den stannar. Alltså det kanske är en sån skamsk. Det får du säga till om du inte ser. Jo, men det gör jag också. Alltså jag ställer mig i vägen ibland. Ja, men alltså i viss mån som du klart får förbi, annars så blir inte. Men bara liksom inte stannar där. Det var inte där på, alltså. Just där man ska dra upp på. Det är en maskin.
Och även jag kan ju svälja, men ja, slut för mig. Mm. Vill ni gå bakifrån, det beror ju Peter i sådana fall. Nej, men jag tycker, alltså vi får så en körd del av det här i alla fall. Jag tycker det är lite det var ju så glad när vi dömdes på en öppen del för dina. Och alltid med på den positionen där, så att han vet att Marcus tycker att han ska ha en bil kär. Så stängd avlastare. Jo, alltså det måste vara, men det är att man tappar så otroligt kraft för att dra över vinkeln. Ja, du menar att man lägger kvar bara? Ja. Ja, okej. Okay. Och det behövs inte så fall. Nej. Och springfallet är så att man drar upp det så fort. Ja. Ja, men det är det. Mm. Men när man tänker på vinkeln, då går det så långt som man då kanske börjar bli tungt. Mm. Men visst, när det blir tungt, då är det ju två med alla varv. Springfallet är ju lätt för att den fyller ut på den nu. Ja, den blir ju känslig. Nu är det bara att lyfta fel. Det är alltså det här med att lägga upp spinnacken på däck. Tanken var inte att man skulle gå ner och hämta spinnacken, utan man liksom bara på railen tar säcken och lägger upp spinnacken där man sitter. Men jag ser liksom att börja lägga upp på däck. Ja, för det är alltså vikning alltid så viktigt. Och det lyckas liksom bara gå och lägga på magen, ta den och så liksom hakar man ut den. Ja, det är svårt att gå här nere. Tänk att det är så svårt när vi ska ta den i karting och du bara, då springer till jakten. Eller, du sa att du inte skulle göra det. Ja, men exakt. Men du, liksom, du är alltid på väg där och springer. Jaha, för det, men du brukar alltid ta ner en lovat. Jo, exakt. Det är därför jag inte... Förklara gärna skillnaden. Om man tar ner lovat så springer man bak. Ja. Och i lä? Då står man ju bara och drar den under bommen. För att ibland när han springer bak, då kommer han ju runt stolen och då blir det pangkaken. När vi har en sån här tid när man börjar lägga en tete i hans skog så att man nästan inte springer bara ut. Ja, så att man har lagt en lovart och man har då bommen där och så kommer till en sån här, då springer man bak och så släpper man bara fallet och rasar in där. Ja. Men att det är en illa omsedlet, så kan man inte göra så att det kommer det väldigt mycket fort. Om du springer där bak, ja, det har gjort några gånger även under dig, men då kommer du liksom att ge till en stor segel. Ja, det är då är det mer att vi får ta fort dra ner den i luckan. Exakt, och bara ta tag i den så att den flyttar upp över luckan. Men som alltid är det freestart, då är det ju lugnt. Det är ju inget stress. Och släppa ner den inte så fort. Nej, men exakt, så blir väl. Nej, men jag blandade ihop. Jo, det brukar jag göra. Jag skojar bara med det, men det är lite komiskt. Mm. Ja, nu ska jag hålla tyst. Ja. Nej, men jag märker inte så mycket av det och det brukar alltid vara så att säga, då brukar det vara bra. Inte det är nästan när man märker. Det var ju, släppte ju backsågen igår där, då var jag satt med benen på den. Ja, det smällde ju. Ja, men det, var, det är nog det att du har för två varv. Ja, det hade jag nog varje varv. Jag ska inte träffa så. Ja, så jag satt med här. Ja, oh, det ska du inte behöva göra. Det är en vänskaplig. Mm. Mm. Marie är uppe, va? Ja, jag tycker det är jättekul att prova det. Det är lite mitt som är lite på min skala. Det är lite stort. Det är roligt. Det är roligt. Prova det. Din nya oerfarna besättning som inte har visat i 40 år. Vi behöver trimma in oss lite. Jag tror inte han menar något illa, men det är som en personlig kritik. För du gör väl ingen skillnad direkt på vem det är? Nej, men alltså du vet ju, Claes ringde upp mig och kände sig utpekad och alltihop. Vem är Claes? Han som var med i Tarra. Jaha. Han tyckte att det var inte bra att jag hängde ut också.
tar det inte personligt. Jag tänker att det är bra att veta vad vi ska göra bättre. Det är ändå sett lite bättre. Så det är jättebra. Det jag skulle vilja, om man får efterlysa någonting, det är att prata igenom momenten innan de händer. För jag har ibland svårt att förutse vad som ska hända. Och då kan jag inte förbereda. Jag har ju flaggat för det här tidigare i sommar, alltid nu efter senare nu när vi kommer till vanliga omsättningar. Då ska vi bara sätta oss och sitter vi bara på bryggan och så låtsas seglar vi. Och tänker igenom koreografin, vem gör vad med och hur och vad. Och även ute på vattnet kan jag tänka, ja, man gör allting väldigt långsamt. Ja, man börjar liksom i... Och liksom man tänker på liksom, hur tror vi att det känns ut i vattnet. Sen går vi ut och testar det på vattnet. Men vad händer egentligen? Och hur är tajmingen? Ja, vem gör vad först? Och tajmingen, när ska vi göra vad var och en? För att få det här att flyta som en organism. Och de olika momenten, om det är lär eller hur, när vi tar upp eller ner. Men har man över filen? Ja, precis. För där har vi försökt en liten bärken precis. Den är jättebra. Och just det här att göra den i verkligheten liksom, och liksom gå igenom att de här momenten ska jag göra och då är jag här. Och när vi gör det här, då gör vi det. Då sitter vi här. Och det här om bitarna och uppmärksamma liksom att, och sen om du behöver till exempel ett enkelt kommando liksom att om du känner liksom att vi behöver läkare. Och då är det bara att säga läkare och så börjar folk kommer börja att flytta sig. Exakt, så det behöver, alltså det är gärna någon tar tag i det, för vi behöver komplettera. Vi har försökt lägga en och det måste ju vara någon som har den rollen, att den här rollen innefattar att vi tillbaka läkare. Och jag tänker att det skulle vara bra att ha koll på allas roller, alltså att förstå. Jo, men nu är man så fokuserad på en roll, så då har man inte riktigt tajmingen vad alla andra gör. Om man får koll på hur alla rollerna hänger ihop. Och tajmingen mellan alla rollerna, så kan man hoppa in och hjälpa till och man kan liksom, ja, men då fattas det något där och man behöver fixa det där. Alltså det är ju tanken, det är bara liksom att det är flera års projekt. Eller hur? Ja, vi har ju hållit på så. Ja. Så det är det vi gör. Så här, men det är för att det liksom funkar någorlunda, så är det nog att man toppluggar innan. Ja. Så att när det väl kommer ut så sitter det in mångt mycket så sitter. Ja. Att det är annars, det tar evigheter. För det blir ju väldigt förvirrande när man hamnar i såhär, skjuten, det är så många, just det, var det någonstans liksom. Man måste ju, det ska bara sitta liksom i huvudet. Ja, och dessutom att det blir olika många varje gång. Ja, precis. Men det är det jag menar, då kan vi hoppa in för varandra. Men då blir ju förvirrande varje gång, om man inte innan det har satt sig. Ja, jag upplever, jag har varit på så många olika positioner. Så jag växlar väldigt snabbt mellan de här positionerna, känner jag. Jag behöver inte fundera så mycket vad jag ska göra, för jag går igenom alla moment i huvudet. Men det är bra. Liksom innan jag började. Ja, men det är det som spelar in det i huvudet. Ja, jag har det i huvudet liksom. Det är samma sak när jag kom hit första gången över vintern där. Men då gick jag igenom överallt liksom, tittade. Men det här var det där. Så jag liksom memorerade var alla tamparna satt igen. Och liksom har försökt hitta mitt minne. Och det är väl det som är mycket, att det sitter här inne, men samtidigt när man är många så behöver vi tänka på, jag märker när vi är många, när vi är uppe på 8 personer, och jag såg det när jag stod här bakom då när vi körde klubbstämningen, att ibland känns det som att det blir lite kollisioner på däck lite grann, att man går för fel väg. Och det är väl det jag tänker på, att vi ska tänka på vilken väg går vi över och få in någon slags koreografi, att vi hamnar på rätt ställe i hänget. Så alltså har man ju sin korridor. Så ja, precis. Man har sin korridor liksom att röra på sig. Då talar man om att det här är korridoren och här är det. Och att man är i de här. Det får du tänka på tiden här också, med korgen där. Nej, men det har varit otroligt roligt. Jag tycker att Jasper och jag har lärt mig jättemycket på de här gångerna. Alltså vi fortsätter ju så att säga i regel september ut i varje fall. Så länge som det är. Men då i regel så utgår vi från min sal. Nästa onsdag kan vi sannolikt. Men sen efter kan vi inte. Det är inte det.
Ja, jag har ju min egna båt som ska upp snart. Så jag måste... Det är just det vi ska göra någonstans. Ja, precis. Det kommer ju här för oss också. Jag får ju göra allting själv. Så jag har inte velat hjälpa Monica. Det blir trevligt för den. Nej, ni får så många lycka på. Det var jätteroligt att få det och att vi får det funka. Och det största problemet som ni förstår, det är ju att få folk. Ja. Det är frånvaron är ju enorm. Och det gör det ju oerhört stökigt. Det är som att man får hålla på att byta. Men å andra sidan ganska roligt. Jo, det är en del att man liksom har... Ja, bara man liksom kan hålla någon lägsta nivå. Det är det som är så tråkigt. Liksom, så här, jag tycker jag kommer ihåg den första när vi hade lite många besättningar också en gång när vi hade riktigt stor serien men vi tyckte det var riktigt bra, det var ju samma linje, samma person. Vi upplevde samma sak igen, det var lite bra tänkt. Jag och Johan har mycket snack, nu sitter och hänger på revningen och tittar på andra båtar. Alltså man ska veta det, att mycket hänger på Johan. Alltså, han, när han är med så funkar ju det mesta. Är han inte med, då är det tufft. Alltså. Så att han räddar ju liksom för alla. Nej, och det är ju liksom alltid, det är först en person är borta som man fattar liksom vad den personen gjorde. Så att det går. Jag är inte med. Men jag tycker det var skitkul att ha med er med. Det jag tycker det har varit ett bra balans. Och Linnea och... Jag gillar att vi har fått in kvinnor i båten. Det tycker jag är superkul. Dels har de lite mindre vikt. De rör sig mycket nättare. De är mer målblandade. Ja, och det är trevligare rent allmänt också. Jo, men det blir en bra stämning i båten också. Titt på den här grabbigheten som kan bli annars också. Nej, alltså jag har ju varit med om det. Alltså jag har varit med om att de har som folk har sagt att de hoppar av om det kommer en tjej ombord. Tvärtom så kan jag kliva av en båt. Jag kan kliva av en båt om det är sån där grabbighet. Ja, men det är det. Och då rasar jag alltihopa. Ja, precis. Jag tycker inte det är kul för då blir det sån här delningsmätartävling helt plötsligt. Som det brukar alltid bli sån här... herrklubbar och så här motorcykelföreningar där det är mycket herrar in. Då blir det sådana här föreningsmätarföreningar istället för den som har störst är han som bestämmer och så här. Det är jättetråkigt. Det blir liksom ingen samstämmighet. Utan. Men det bland det viktigaste i teamet är att ha folk som är kontinuerliga som alltid håller ögonen uppe för de som passar in i det. Så att folk försvinner hela tiden. Ja, men det är det. Och det är bara hoppas att det funkar. Så för i regel brukar det vara så att det brukar kännas ganska bra i slutet på hösten. Men sen så är det liksom en enorm startsträcka varje vår. Så det känns som en lite sagt skön mix mellan blodigt allvar. Ja. Det är det som är det lite kul. Och hålla den, för det är en balans där. Så att det är kafferepor och att det blir för liksom att... Ja, olika håll, de hållen är ju inte särskilt roligt liksom. Nej. Det här är en skön mix. Ja, jag är väldigt mycket tävlingsmänniska. Jag är otroligt tävlingsmänniska. När jag väl... Jo, men bara liksom inte bara bli otrevligt om man slår ihjäl folk för att de inte liksom gjorde någonting. Det blir jag inte, utan jag tycker det är kul och för en gångs skull i första gången i mitt liv så är jag i en lagsport. Jag har bara kört individuella sporter hela mitt liv. Mm. Bara för att jag behöver, aldrig behövt liksom att fundera på det var andras prestation att man skulle liksom hindra mig i min framfart. Men jag tror jag har mognat lite med gammal gubbe. Ja, men det är det. Jag har ju samma bakgrund. Ja. Jag njuter enormt mycket av laget så att säga. Mm. Men själv var jag verkligen den som rör hela ungdomen. Det är väldigt kul sport på det sättet. Det är helt uppenbart att man behöver varandra. Exakt. Ja, liksom, kan inte göra det själv. Och det blir så mycket roligare när det funkar att man hjälper varandra. Mm. Ja. När det funkar bra så blir det en... Jag tycker det är skitkul. Längtat i onsdagen. Mm.
jag håller med. Jag tror det är jätteroligt. Men som sagt, ni får gärna dra i alla trådar så att säga, som jag får fast i. Absolut, jag var på Erik här. Ja, alltihopa och på, alltså det märker ni säkert hur toklös jag är på att sitta liksom med folks närvaro och alltihopa. Så jag tokhatar att hålla på med det här. Tycker jag, men så länge vi håller oss på appen och skriver där. Jo, men att någon annan liksom tar det. Så det var ju det som var så bra för Ylva, för hon var ju nyhet, så hon skötte allt det där. Och jag är sämst på det och tycker det är fruktansvärt jobbigt. Det smartaste är att hålla i tråden och liksom att skriva lite och göra lite i jämna mellanrum även när det blir tomt så det inte blir dött där. Fast det jag är rädd för, det är många som har varit tidigare, det är det att det piper hela tiden. Ja, så då stänger de ner alltihop. Alltså, så där har jag liksom varit lite att hitta ett forum där man blir aviserad om man vill och att man kan ha nivåer på aviseringen. Så till mig själv har jag tänkt av aviseringen på Telegram så att det är även när det kommer nya medlemmar så alla andra och sånt. Man har inget liv. Jag har nästan alla aviseringar att ställa på alla. Men som du gör nu, att du lägger ut från stammetider och kolltider och reklam. Känns det okej? Alltså helst inte. Alltså, för jag är ju dyslektiker och tok på att formulera mig. Så att allt sånt här tar oerhört mycket tid för mig. Alltså det som för andra säkert bara, liksom bara rinner. Det är liksom så här, det är liksom timmar för mig. Som nu när de här har skickats, som idag Samuel och Johan, att de skriver liksom till mig istället. För jag vill inte vara en mellanhand, så då bara copy-paste det. Ja, det där ser ut som det är från dig, så jag tänkte på det. Ja. Ja, men jag såg det, men jag förstår att det är bättre om de sätter det direkt i gruppen. Ja, alltså få bort mig. Alltså, jag vill inte ägna mitt liv åt att ha en administration. Ja, men det är bättre om de skriver i gruppen att man kan komma direkt. Och då behöver man inte fundera. Man behöver inte skämmas för att man inte kan. Nej, och egentligen är det ju så att om man inte kommer, att man ser till att någon annan kommer en fix. Ja. Så att det inte blir att jag ska hålla på och ringa efter folk sen. Och så på den tiden så mobiltelefon kostar pengar, så jag la ut många tusen i månaden bara för att hålla på och ringa in folk. Och alla sa, till att ringa i kul så här kan inte, men jag får lägga på och så att jag ringer på nästa. Det är fruktansvärt. Ja, nu är det någonting där man kan...